Filmar du? Det rullar. Det rullar. Det rullar. Vågar jag gå ut? Gör det. Nej, fan. Han drar. Han drar. Från ner. Vågar man hoppa ur? Oh, nej, jag hör. Shh, jag hör. Alltså, eller han kommer, bälte. Eller? Hör du? Mycket mygg. Fan, vad stor han var. Kolla, kolla. Shit, vad coolt. Men du tror inte att han kan komma tillbaka om han var på väg över åt andra hållet eller någonting? Vad hände? Ska jag dra ner igen? Jag skiter i myggen eller? Ja, skit i det. De där är livsfarliga, va? Ja. Tänk dig om du har soppat torsk nu. Kolla där. Vänta, det är ett figur där. Nej, det är rådjur, va? Ja, det är ett rådjur. Här var det ju tätt befolkat. Ja, det var ju så jävla coolt. Ja, jag går ut det där faktiskt. Var ju det vildaste djur jag sett. Jag tappade undan, fan. Vad hände? Vänta, ska jag lampan på eller? Nej, du ser ju om jag ser nasig. Fan, får inte av det. Jag är pissnödig så in i helvete. Jag kan inte hoppa ur och pissa här. Så. Vi åkte här mellan Uppsala och Östervåla. Snart i Harbo. Så mitt på vägen stod det en... antar att det var ett vildsvin. Ja. Ett stort jävla vildsvin. Stor. Så fick ju bromsa in för ganska långt fram. Men, ja, men svartan var... fundersam och kika på oss. Och jag kan tycka att det är ganska skönt. För att när jag var liten så hittade jag ett vildsvin i ett dike. Så jag har varit med på hela baksidan av Sala Allahanda. Det finns på iblogg att kika på. Men sen fick jag höra att det var en minigris. Så jag måste ändå säga att det vart någon form av upprättning nu när man fick se ett riktigt vildsvin så här vilt. Tror du att det är han som har röjt allt här när han sprungit? Förmodligen är det väl att han har plöjt ett eget garnhygge. Jag har hört att de är jävlar på att böka runt. Oj, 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 oj. Oh, jag har någonting med ungan! Det var barnen! Oh, jag fick inte med det! Jag sa att jag fick inte med det! Oh, unga, unga till! Nej, jag fick inte med! Oh, en till! Akta nu så vi inte kör på dem! Jag kör framåt! Kör framåt! Jag vill inte köra på honom! Jag vill inte filma! Jag vill ha den! Han kan komma med den! Han kan komma... Vart är de? Han hade ungar för fan! Han hade många! Jag fick inte med det! De kanske jagar rådjur. Hör du något? Du har grisdjur idag. Hur väl låter en gris? Ah, fan, vad för fan. Mäktigt. Men kolla.